Det senaste året har varit så fyllt av världshistoriska händelser och omvälvningar att man knappt kommer ihåg vad som hände för ett år sedan. Sovjetunionens sönderfall dominerar den internationella nyhetsförmedlingen just nu så totalt att Irak och kriget kring Persiska viken redan fallit i glömska mer eller mindre. Men i skuggan av händelserna i Sovjetunionen så fortsätter Saddam Hussein sitt skräckregiment i Irak. Upproren har slagits ner med synnerligen brutala metoder, och även om Saddams krigsmakt var en lätt match för de allierade styrkorna i kriget så är den skrämmande effektiv när det gäller att terrorisera människorna i Irak. Det brittiska BBC:s panoramaredaktion har gjort kvällens reportage som berättar hur USA och resten av världen lät Saddam Hussein sitta kvar vid makten och hur president Bush först uppmanade irakierna att störta Saddam och sen lämnade de dåligt beväpnade upprorsmakarna i sticket. Efter reportaget ska vi också diskutera utvecklingen i Irak med Beatrice Blomberg från Utrikespolitiska institutet och översten av första graden Bo Pennes. Men först alltså reportaget som BBC kallat Saddam, överlevaren. Ett halvår efter kriget vid Persiska viken sitter Saddam Hussein fortfarande vid makten och bedriver terror mot det egna folket. I kvällens program berättas från insidan om hur detta folk reste sig mot honom och avslöjas hur Saddam lyckades överleva genom att västsidan underlät att stödja irakierna. För oss i västvärlden är Golfkrigets efterspel bara en rörig minnesbild. Men för de hundratusentals irakier som tvingades fly till landets ogästvänliga gränstrakter sedan deras revolt mot Saddam Hussein i mars misslyckades är det omöjligt att glömma umbärandena. Det som finns kvar nu är bitterhet, inte bara mot Saddam Hussein utan också gentemot väst. De anser att vi svek dem när de som mest behövde oss. Vi hjälpte förstås kurderna ett tag, men det som de flesta irakierna önskade var att vi skulle hjälpa dem att bli av med Saddam, och det gjorde vi inte. استفاد من هذا الوجود حتى الآن طالما أن النظام بقي وأن الذي عانى وقاسه هو الشعب العراقي. Irakierna själva gjorde sitt yttersta för att bli kvitt Saddams regim. Det här filmades under revolten i Najaf, shia-muslimernas heligaste stad, i mars. När revolutionsstriderna rasade som häftigast efter kriget med de västallierade behärskade anti-Saddam-styrkorna 2/3 av landet. Irakiska befattningshavare medger nu att det stupade 4 gånger fler människor under revolten än under kriget. Väst stod vid sidan av och gjorde inga ansatser att hjälpa dem. يسبب المآسي ليس للعراقيين فقط وإنما للدول المجاورة وبالتالي تكون المسألة مسألة كارثة عالمية مثل ما حدث الآن الحرب الآن هذه اللي بالعراق هي من يجوع الشعب العراقي ويشرد الشعب العراقي مأساة عالمية. Det är ett faktum att trots det mest förödmjukande nederlag man kan tänka sig och trots att större delen av hans folk reste sig och försökte göra sig kvitt honom så sitter Saddam Hussein kvar vid makten. Visserligen försvagad och omgiven av fiender, men för tillfället är han i alla händelser segrare. It's got to be get rid of one way or another. I mean, probably when it happens, not only him but a lot of his immediate family and immediate supporters would have to go. That sounds like a bloodbath. Well, if this is what it needs, it may have to be done, but obviously it's going to be for a good cause. Men det här kunde ha uträttats redan i mars.
And there's another way for the bloodshed to stop, and that is for the Iraqi military and the Iraqi people to take matters into their own hands and force Saddam Hussein, the dictator, to step aside and then comply with the United Nations resolutions and rejoin the family of peace-loving nations. Bara ett par dagar efter det här talet, när markkriget avlöstes, hände det här i staden Basra i söder. Man grep till vapen mot Saddam i tron att man gjorde det som president Bush önskade. Tidigare hade det inte funnits några möjligheter till en landsomfattande revolt mot Saddam. Men nu innebar det militära nederlaget att Saddams förtryckarsystem kollapsade. Det var det här tillfället som folk hade väntat på. We want the world to stand with us. We want a total movement from the world to stand with the Iraqi people. Please. And as you see here, all the people of Iraq are standing for the sake of liberating their people and their country. We've had it, that's enough. We want to live as peaceful as we can. Det verkade fullständigt kaotiskt, en instinktiv folkresning genomförd av människor som fått nog. Utöver att bli av med Saddam hade man ingen klar strategi. Och ändå fanns det både en militär organisation och en disciplin. I Saudiarabien finns några av revoltledarna, högre irakiska arméofficerare, som hoppade av för att kämpa mot Saddam och som sedermera har flytt från Irak. Nu berättar de för första gången om sina försök att göra revolten till ett militärt uppror i full skala. De redogjorde för revolterna de ledde i tre städer i södra Irak. Den heliga staden Al-Najaf, Al-Nasariya, nära de amerikanska linjerna, och Souk Ash-Shuyuh. Överste Abdul Al-Katan hjälpte till att organisera upproret från början. Fi yom 14 Sha'ban al-Musadif yom 28 Shibat kan hunalika ijtima في قرية من قرى ذي قار في عمق الأخوص ولشعور بأنه سوف ينطلق عمل ما من مكان ما في العراق ضد صدام ولم يكن مخطط سوف يلحق. Här i Iraks shiitiska södra region hade upproret starka religiösa inslag. Det var många irakiska flyktingar som vällde in från grannlandet Iran och började ställa krav på en islamsk republik efter iransk förebild. En del av dem som togs till fånga av rebellerna och som inte var shiiter blev avrättade. Efterhand som upproret rullade vidare verkade det som om det var farliga krafter som släppts lösa. Men det var faktiskt kyligt resonerande erfarna militärer som organiserade det hela. 1 mars hoppade en grupp höga arméofficerare av. De körde från Bagdad till Al-Hila, den strategiska punkten i Eufrats militärområde mitt i landet. 4 mars upprättade de högkvarter mellan Al-Hila och Najaf för att leda upproret. Och under veckan som följde inrättade man andra högkvarter i själva Al-Hila, i Najaf och i Diwaniya. Lägre staber placerades i drygt ett dussin städer i närheten, i samtliga fall under ledning av någon av de hundratal officerare som hoppat av för att delta i upproret i söder. Revolten i Najaf leddes av en pensionerad general ur specialstyrkorna, medan en systemingenjör ansvarade för den civila sidan. En av de ووزعناهم على محاور شتى ولاحقنا الجيش وأسقطنا الطائرات ودمرنا الدبابات والجيش اللي وصل مدينة النجف ما وصل إلا بعد ما انضربت مدينة النجف ذيك الليلة 58 صاروخ أرض أرض. Trots att det såg så ut var det inte ett religiöst uppror i första hand. Men amerikanerna utgick från att det var det. De var djupt oroade över risken att shiiterna skulle försöka bryta sig ut, eventuellt för att gå samman med Iran.
I det läget skulle Irak splittras. انا كقائد سياسي وتسير معي وخلفي جماهير النجف بكاملها وقدت النجف 14 يوما ولكن اي طابع شيعي او طابع حزب او طابع فئه ما توجد الشعب انتفاضه شعبيه من الطفل وحتى الشايب وهذه الانتفاضه جاءت نتيجة الإرهاب والتضيق الخانق على الشعب حتى انفتح انفتاح فظيع وأنا قلت لكم قبل قليل Sydost om Najaf utspelade sig ett liknande uppror runt Souk Ash Shujuh och Nasaria. Den ledande shiiten Abdullah Ali, som varit irakisk parlamentsledamot och framträdande personlighet inom Saddam Husseins Baath-parti, kämpade i 2 veckor mot trupper som var lojala mot Saddam. Han fick hjälp av en ung läkare från trakten. Asliha li adna huwa al-silah al-mawjud 'ind al-'ashar wa 'ind an-nas li istata'na an nghanma min jama'at Saddam wa min makhazin Saddam. Wa al-asliha al-baqiya kulla asliha khafifa. Ma 'indna ghayr hawan wa qadhifa wa في حين هو دبابة ومدفع الضباط ما قصروا يعني استطاعوا أن يبذلون جهد ولذلك احنا صمدنا بالناصرية حوالي 14 يوم مع العلم بعض النساء عرف عن السلاح بوجه السلطة وحتى رمانات بعضهن اكو معروفة حوادث مشهورة أن أثناء انتفاضة مثلا يدبوا النساء امرأة هذه حصلت حادثة بالسماء وألقت بنفسها تحت الدبابة وفجرت الدبابة ولم ما عرفوا انها امراه الا بعد ان فجرت الدبابه وعرفوها لان كانت متلثمه ومثل الرجال لابسه بهيئه رجل وطلعت. Framgångarna för shiiterna i södern gav kurderna i norra Irak en chans. Saddam Hussein drog tillbaka större delen av sina trupper i Kurdistan för att försvara Bagdad. Kurderna gjorde processen kort med resten. En halvmilitär kurdisk enhet som stått på Saddams sida gick över till rebellerna. Slutet verkade ha kommit för Saddams män. När upproret rasade som värst behärskade rebellerna 12 av 18 irakiska provinser och stod bara 10 mil från Bagdad. Förenta staternas senat skickade ut en observatör för att se vilka chanserna var att revolten lyckades. By the third week in March, the principal cities in the south were in rebel hands, as was virtually all of Kurdistan. It looked as if the regime might fall. And I was told by prominent Sunni Arab opposition figures and by the Kurds that a number of senior Iraqi military officers, including at least 2 general officers, were in touch with different elements of the opposition about the possibility of defecting, that is, of joining the rebellion. But these people were looking for a sign that the United States, which was the power that was militarily preeminent in Iraq, would support the rebellion. 2 veckor tidigare hade general Schwarzkopf antytt detta i förtroliga samtal med de irakiska generaler som undertecknade vapenvilan. De fick rådet att störta Saddam på egen hand. De som faktiskt gjorde uppror fick ingen hjälp av Schwarzkopf. يعني حتى ما اريد اوضحها امام العالم بان الامريكان كانوا مو سبب بفشل الانتفاضه وانما ساهموا بتفشيل بفشل الانتفاضه. بدأوا يجردون قسم من الثوار أسلحتهم يأخذوه في حين العتاد مسيطر عليه من قبل تجي الطائرات المروحية تضرب الثوار والطائرات الأمريكية فوق تشكل عليها مظلة واحدة فوقها واحدة جواها Från Nasaria hade revoltörerna gått i skytteltrafik till de amerikanska linjerna och bett om tillgång till vapen och ammunition från ett upplag i Tel Alam. Först gick amerikanerna med på deras begäran. Men sen sprängde de vapenupplaget. Det här är öknen i närheten av de amerikanska linjerna. Det var här som överste Abdul Al-Katan och hans rebeller utkämpade sitt sista slag i närheten av staden Safwan.
في مساء يوم الوصول إلى تلك المنطقة الصحراوية فوجئنا بالأمريكان طوقون المقاتلين وإجراء تفتيش دقيق لأخذ 90% مما تبقى بالسلاح وتمكننا أن نحتفظ ب10% الذي اتجهنا به بعد ذلك إلى سفون. I långsam takt återerövrade Saddams armé städerna i den shiitiska södra regionen. Shia-muslimernas helgedomar tillfogades oerhörda skador. Men de Saddam-trogna trupperna var sunnimuslimer och en del av dem som vi pratade med kallade shiiterna för djur. De var en ockupationsarmé och det gick historier i vida kretsar om att Saddams närmaste medarbetare hetsade manskapet till att uppträda brutalt. Ila Taha Yasir Ramadan. اللي هو نائب مار صدام قدمت امرأة حاملة طفلها على صدرها جاء طه ياسر رمضان أخذ الطفل من يد أمه ورماه على الأرض وسحق رأسه بحذائه وقتله ولفظ أنفاسه الأخيرة وتسرب مخه وصاح هكذا أريد قتل النجف أهالي مدينة النجف وعندما صاحت الامرأة سحب مسدسه وقتلها أرداها قتيلا هذه الحادثة اللي روعت أهالي مدينة النجف وغيرها لا أكلمك عن المقابر الجماعية والمحارق اللي عملها ضمن حفر كبيرة Vad Saddam anbelangade hade han överlevt genom att behålla sitt lugn. Han hade alltid varit en spelartyp och nu satsade han allt på att hänga kvar vid makten. Nu märktes inga spår av att han tidigare blivit rädd och planerat att ge upp och fly till Algeriet. Han var beredd att ta strid. Kan hunak fursa lillnajah. لو كنا قد استعجلنا الأمر وأقدر أؤكد لو استعجلنا الأمر واتخذنا قرار التقدم على بغداد قبل يومين من قصف مدينة النجف وأنا على ثقة بأن الرئيس الأمريكي لو كان موعز إلى قواته بالاتجاه نحو صدام لاستطاع الشعب العراقي واصل المسيرة ويسقى صدام. Men nu ville amerikanerna dra sig ur Irak så snart som möjligt. De hade vunnit en storartad militär seger. De hade inga planer på att spoliera den genom att dra sig in i ett inbördeskrig. Det fanns också farhågor om att Irak helt enkelt skulle falla sönder så att de olika upprorsområdena bröt sig ur nationen och kanske till och med anslöt sig till grannländerna. If you were serious about knocking out Saddam, then the only way to do it is aggressively go take Baghdad. If we'd done that, we'd still have American forces in Iraq today. We would have had to create some kind of a government to put in place of the one we took out. There'd been a debate over whether it should be led by Kurds or Shia or Sunni or Baathist. We would have taken a large number of additional casualties to get rid of Saddam Hussein. Now, my own personal view, the view of the president, was that getting rid of Saddam Hussein was not worth a large number of additional American casualties. I believe that then and I firmly believe it today. Men det handlade inte enbart om amerikanska liv. Bush-regeringen oroade sig för att en revolution med deltagande av både islamska fundamentalister och kurder skulle bli ett hot för nästan samtliga västvänliga länder i regionen. Policymakers were concerned about two things. First, they were concerned that if the Iraqi Shia prevailed, they would create a pro-Iranian fundamentalist Islamic Republic in southern Iraq, an Islamic Republic which would be a threat to Kuwait and to Saudi Arabia. And with regard to the Kurds, they were afraid that the Kurds would create an independent Kurdish nation in northern Iraq, which would in turn be a serious threat to our NATO ally, Turkey.
En annan man med insyn i Washington anser att en revolt som syftade till demokrati var stötande för Bush allierade i regionen. From my reading of the situation at the time and discussions with people then in power, though, it was clear that as much as the U.S. government sought to promote that sort of political change as we moved toward a new world order following the end of the Cold War, there was equal, if not greater, concern about the possibility for injecting democracy leading to instability in other states in the region, notably Saudi Arabia. Do you mean that the Saudis weren't enthusiastic about the whole idea? I think it would not be an understatement to say the Saudis were unenthusiastic about the idea of democratic reform in Iraq. Och det var faktiskt så att många av Amerikas bundsförvanter i Mellanöstern med förskräckelse såg på utsikterna till en demokratisk revolt i Irak. Man trodde att det skulle kunna rubba stabiliteten i de egna länderna. I Istanbul samlades nyligen den islamska världens utrikesministrar för första gången efter Golfkrisen. Bland de närvarande fanns ett svart får, Saddams vice utrikesminister. Iraks isolering var bruten. De övriga arabländernas inställning till Irak är kluven. De tycker inte om Saddam, men de gillar stabilitet. De vill inte ha demokratiska förändringar för egen del, men de är beredda till en läpparnas bekännelse när det gäller andras behov av dem. I would like to see that the Iraqi people are united and that the they would be able to choose freely their future government. So a democracy in Iraq? Yes, sure. Where all the political parties should participate in it. And what future do you see for Saddam inside that framework? I don't know whether he would have a place there. Men det är stabilitet som är kärnpunkten för regeringarna som var representerade vid Istanbulmötet. I Irak är man säker på att landet snart blir accepterat av de andra arabländerna. With some of them, as you know, because of the confrontation between Iraq and the United States of America, some of them took sides, but with the time there will be the positive atmosphere. Why would you say Saddam Hussein is still in power in Iraq? Because he is the leader of the country and he is the most beloved leader. How much longer do you think he will be in power then? He will be the longest one and the others will be removed. The others, how do you mean? Which do you mean by that? Even your prime minister. Irakierna som gjorde gemensam sak med Saddams fiender är inte alls lika optimistiska. På ett billigt hotell i Ankara har en grupp kurder slagit sig ner sedan deras uppror misslyckades. De hjälpte de allierade i den kortlivade buffertzonen och har väntat på visum till Förenta staterna. Det har tagit mycket längre tid än den utlovade veckan och de har suttit fast i Turkiet där kurderna inte har laglig rätt att bära sin nationaldräkt offentligt. De arbetade hårt åt britterna och amerikanerna där borta i Tahuk i buffertzonen. Saddam works as interpreter with the, with the 40 commando, and also me and my friend Sherzad knew that the faces of security and intelligence faces of people is, and you caught more than 50 people, 50 security and intelligence people here. Trots att de lyckades väl i sin uppgift att fånga irakiska hemliga agenter åt britterna och amerikanerna lever de hopträngda 7 eller fler i varje rum och hoppas att någon ska komma ihåg dem. Deras trångmål gör att de undviker att kritisera de allierade. Men de vet vad det kostar att låta Saddam sitta kvar vid makten. De har fått stå ut med klagosångerna. Det är Morof La'ali Ema Shahidwa. La'ali Ema Maqsadam, yani Amoza, Mimikza wa Nezak. فيشك لو أنا كزور حزينة زور خفتي زور لدلغان أموزام هي ناوي فوزية محمود كتي كوري خالو كان فربود بو فربود يعني معناه ويا أشياء كان يندزي قواتي صدام الشيء مالي دزي لشورزة دواي أو بديناميت تقاني خانوكا. Då är det kanske något att ge. Inte alls är det
او جماعتين وستان رميان كرت. Hur otillfredsställande den är att vänta under så eländiga villkor vet man att man har det bättre än de som fortfarande lyder under Saddam. If you stay like a robot, not to express your feeling, not to say anything you want, it's awful, something horrible. All the people, they are dead, but they are walking dead. They are not really alive. Det är det här som finns kvar av Saddam-motståndet inne i Irak. Det är en del av buffertzonen som de allierade inrättade åt kurderna innan de drog sig tillbaka. Den här bosättningen är till för folket från en by som totalförstördes av Saddams armé. De kom hit för att söka skydd hos de allierade. Tanken föll dem inte in att skyddet bara skulle vara tillfälligt. De räknade inte med att västvärlden bara uppmärksammar en viss företeelse en kort tid. Västmakterna har lovat dem att de ska agera om Saddam kommer tillbaka. Men när Saddams folk angriper kurdiska städer eller byar gör inte de allierade någonting för att hindra dem. Kurderna känner att de står ensamma igen. We know that we're faced with a brutal and bloodthirsty regime which is attempting to exterminate the Kurds. It wants to ban the very use of the words Kurdistan and autonomy. It wants Kurdistan for itself and its Arab nationalist cause. Many Kurds have simply disappeared without trace. Den mest välskötta trädgården i Kaladisa ägs av en av de fattigaste familjerna. Den står för en liten seger för den mänskliga livsgnistan. För 2 år sedan förstörde Saddams soldater varenda byggnad i staden som ett led i Saddams strävan att bryta ner det kurdiska folket. En gång var det 70 000 människor som bodde här. Nu är det bara 10 000 som lever i ruinerna. Det tog delar av 3 armédivisioner en vecka att förstöra husen. Man gick osedvanligt effektivt till väg. اوانا دولارو تو کافرد دنا مالی فقیری بوده بی والی بکری او گوازرای نو بردیان نخبات فران دایم بوده بی ایرکان آو ایران کرد جگای بابو با پیرمان لپاش هزار سالی کشار بویده اینو Skillnad från det som hände i staden Al-Abja i närheten, som Saddams soldater anföll med kemiska vapen, är förstörelsen här i Kaladisa en brottslig handling som inte alls blivit en nyhet i väst. Det är enbart för att den här delen av Irak inte står under Saddams kontroll för tillfället som reportrarna kunde ta sig hit och studera saken. Omgivningarna är en ständig påminnelse för folk om vilken sorts ledare Saddam Hussein är. Och vad han är beredd att göra för att behålla makten över dem. Halvhjärtat försöker Kaladisas befolkning bygga upp tillvaron igen bland ruinerna, men man har knappast något hopp inför framtiden. This is the most graphic example of the savagery of Saddam Husseins tactics that we've come across, even in this landscape of derelict towns and villages destroyed by him. The aim was to inculcate a kind of hopeless terror in people, and it worked. It didn't, of course, stop them rising up against Saddam. In fact, it made them all the more determined to get rid of him. But it's hard for people here to believe that he's gone for good. The fear of Saddam still coexists with the hatred. Allt som skiljer de rika från de fattiga i Kaladisa är kvaliteten på de återstående tillgångarna. Den här familjen har alltid varit välbärgad. Nu är Mercedesen allt de har. I likhet med alla andra drar de sig för att börja bygga upp sitt hus igen. Och i likhet med alla andra som vi talade med här tror de att Saddam kommer tillbaka och förstör stan igen. För några månader sedan trodde människorna i Kaladisa att de snart skulle befrias från Saddam, men det tror de inte längre. Och där i kurdun, i hanen kurdun, vi såg att ni alla är arabiska, ni är
برابر واسه کی گوانش کی بلین یتن خاطر بینو سفر دانش چون خاص خمانه مو خمانه خاص بنو دلیل دکې صافی Det må vara att Saddams armé var oanvändbar mot de allierade, men i uppgiften att hålla den egna befolkningen i schack har den fungerat mycket effektivt. Saddam utnyttjar hela tiden armén till att testa hur långt han kan gå innan de allierade reagerar. Nu finns det belägg för att han förbereder sig för att använda en del av de gamla metoderna igen. Vi har kommit över det här månadsgamla ordermaterialet från Kurdistans regionala arméhögkvarter. Här instruerar den lokala befälhavaren sitt folk att träna kemisk och biologisk krigföring för att höja stridsförmågan i samband med anfalls- och försvarsstrid i bergsterräng. Utbildningsperioden är tiden fram till januari 1992. Med andra ord förbereder sig Saddams armé för möjligheten att utnyttja kemiska vapen mot kurderna igen. Samtidigt som han förhandlar om en fredsuppgörelse med dem. De kurdiska ledarna vet mycket väl att de inte kan lita på Saddam Hussein. De flesta av sina löften till dem under de senaste 20 åren har han brutit. Men de känner också att de inte kan lita på att västmakterna stannar kvar och skyddar det kurdiska folket. Det innebär att Saddam kan spela ut sina fiender mot varandra igen. Det hade jag aldrig med att Saddam min kada ala thara vid genop. Hayt la zalat bussanar. Imma fi shimal huwa sabab raisi taraja al-ukhwa al-afrad an ittifaqahum al-mabda'i ma'a al-ma'arada والذي كان ينص البند الأول منه هو الاتفاق مبدئيا على إسقاط نظام صدام ولا غير. Kan en man som orsakat så stor skada för så många människor slippa ta konsekvenserna hur länge som helst? Det måste till och med hans anhängare undra nu. Men att upproret misslyckades tyder på att oppositionen mot Saddam måste söka en ny taktik. Events in the south and in the north had proven beyond any reasonable doubt that it is very foolhardy, in fact, to come in the street and do it in the spontaneous way that it was done. It's got to be done from within the army. And we feel that there are now enough cells, secret cells, that is, within the army. They are getting organized. We have more or less daily contact with those people who are actively working on getting rid of Saddam and his regime. Faktum är att det finns många högt uppsatta irakier i Saddams närmaste kretsar som har goda skäl att avsky honom i hemlighet. Sedan upproret ägde rum har många höga statstjänstemän och ledargestalter inom Baathpartiet hoppat av och samlats i Saudiarabien i hopp om att Saddam ska störtas. Några tog det riskfyllda steget att uttala sig öppet, bland andra Iraks före detta Madrid-ambassadör. انتمائهم الأول أو طعم انتمائهم الأول للحزب وتحول وعرفوا أن هذا الحزب تحول إلى تابع للنظام وإلى منفذ لإرادة هذا النظام وبالتالي لا أجد أي حماس لدى هؤلاء من البقاء حول النظام وعلينا أن نفهم وأن نترك الفرصة مفتوحة لفصل حزب البعث عن صدام حسين ومجموعاته الصغيرة لأن حزب البعث ليس صدام حسين وأن صدام حسين ليس حزب البعث مهما كثرت الأخطاء. Det är alltså möjligt att till och med en del av Saddams närmaste medarbetare kan vara beredda att vända sig mot honom och avvakta rätta ögonblicket att agera. Och ju hårdare förtryck han utövar, desto fler dolda fiender får han, desto starkare blir deras hat. We have daily contacts with people inside. People are continuously bringing messages and going inside and delivering messages. So we know something
is coming up, but what we cannot say is when it's coming up and the form is going to take. So people are definitely being organized, and our confidence is not based just on wishful thinking, but on actual organizations within the armed forces and within the present party system. I Washington, där man i mars tog beslutet att inte bistå oppositionsstyrkorna som strider mot Saddam inne i Irak, inleddes en konferens för irakiska exilgrupper på ett hotell. Man diskuterade olika sätt att samarbeta med varandra för att störta Saddam. Den irakiska oppositionen har inte lyckats samarbeta något vidare i det förflutna, men nu börjar man nå samstämmighet om behovet att samlas för att få Saddam på fall. En högt uppsatt funktionär från USAs utrikesdepartement säger till dem att det här bara kan åstadkommas med hjälp av armén eller Baathpartiet. We will not intervene militarily to shape a new Iraqi government. The form and composition of a government is for the Iraqi people to decide. Nor are we calling for a popular rebellion with the massive human suffering that entails. But we will help lead the international community in maintaining persistent pressure on the current Iraqi regime and denying it a place in normal relations among governments. Men det blir inte lätt. Saddam Hussein has tied the future of the regime to his future and the future of Iraq to the future of the regime, and hence he had entrenched himself in such a position that removing him would mean threatening the regime and Iraq's unity, and hence it is possible that Saddam Hussein can stay there for a longer period of time. But I believe that because Saddam Hussein is incapable of running peaceful Iraq, and he has failed totally in providing the country with anything other than destruction, I believe that the country will be destroyed if necessary. And Saddam Hussein will go. Our challenge is to try to get him out of power before the whole country is destroyed. Men alla är ense om att det är mer sannolikt att Saddam störtas genom en sammansvärjning i hans inre krets än genom en folkresning. Oppositionsgrupperna anser att vad som helst är bättre än Saddam, och de har nog rätt. Men det finns ingen garanti för att en statskupp skulle resultera i större frihet i Irak än man har nu. I mars var läget kanske ett annat. I think that there was a definite possibility for the international community to try to promote democracy in Iraq. We had an opportunity to eliminate a ruthless authoritarian dictator through the political umbrella of the United Nations and use the United Nations to help promote political reform. What was lacking was the political will on the part of the international community to try to achieve this goal. Men samtidigt som politikerna har talat om att göra sig av med Saddam håller hans soldater fortfarande på att jaga flyktingar i den shiitiska söderns träskmarker. Det här är offren för napalm och fosforbomberna som den irakiska armén sätter in för att straffa dem som tror att de kan trotsa Saddam Hussein. De här hemlösa flyktingarna är shiiter, men det som Saddam håller på med har återverkningar på praktiskt taget hela landets befolkning. I alla samhällsskikt trodde irakierna att väst menade vad man sa om demokrati, om att undanröja Saddam. Nu verkar det inte ha tillämpning på dem längre. Jag har fortfarande tror att det är ett klart och tydligt ord, alltså diplomati sabak, att många av kraften وبشكل خاص الحلفاء ومن دول متقدمة تتحدث عن حقوق الإنسان وعن الحرية ولكنها في هذا المجال. Saddam Hussein har med stor framgång lagt ett rikt och produktivt land i ruiner. Han har gjort sitt folk till tiggare och dragit igång ett obarmhärtigt krig mot befolkningen.
I år slog det irakiska folket tillbaka och satte allt på spel för att bli av med Saddam. Det tragiska är, säger de, att omvärlden hade kunnat hjälpa till, men istället stod vid sidan av och lät bli att göra något. Här är dokument utifrån studio finns Bo Pennäs, överste, och Beatrice Blomberg från Utrikespolitiska institutet. Om man frågar sig när man har sett den här filmen, varför lät USA och västvärlden en sån här slaktare sitta kvar vid makten i Irak? Jag tror att ett nyckelord här som kom fram också under dokumentet är stabilitet. Att behovet av stabilitet i Persiska vikenområdet var viktigare än vare sig mänskliga rättigheter för irakierna eller demokrati för Iraks folk. Och uppfattningen då bland då USA och andra att om man skulle ha hjälpt på olika sätt oppositionen skulle det ha kunnat leda till kaos och kanske Iraks upplösning och eventuellt en kurdisk stat i norr, och vad man kanske också trodde i Washington var att shia-muslimerna som gick till uppror i söder kanske skulle liera sig med Iran, och en kurdisk stat i norr till exempel skulle inte vara särskilt populärt för USAs allierade Turkiet. Det sades också här i programmet. Eller en shia-muslimsk stat. Eller shia-muslimskt maktövertagande i Irak. Det var något som Saudiarabien absolut inte ville ha. Och i det läget tror jag också USA lyssnade mycket på saudierna i krigets slutläge. Mm. Popenne, så här brukar inte militära segrare göra. Låta den besegrade fienden sitta kvar. Nej, men jag tror att det är en viktig faktor det här att USA spelar en annan roll i Mellanöstern nu efter Sovjetunionens så att säga, frånfälle, va? Nu tvingas man själv balansera inne i regionen där man tidigare har balanserat supermaktsintressena. Och nu måste man ta mycket större vikt i de lokala intressena här. Och det finns många aktörer här som inte kan acceptera ett sönderfall i Irak. Saudierna som är livrädda för shia-inflytandet. Turkiet naturligtvis också. Syrien inte minst. Och det här är alltså realpolitik. Och jag tror att man ska påpeka här också, eller peka här på att fram till invasionen, Iraks invasionen av Kuwait förra sommaren, så var ju Irak en av hörnpelarna i den regionala maktbalansen i området. Regionala maktbalansen. Och nu är då Saddam Hussein, eller som man förmodligen kalkylerade då i februari-mars i år, Saddam Hussein strippad från mycket då av sin militära förmåga, så kan han fortfarande upprätthålla den här rollen som hörnpelare i den regionala maktbalansen. Så vad ni säger, det skulle vara att det fortfarande alltså ligger i USAs intresse att Saddam Hussein sitter kvar i makten. Inte ens nu vill man ha bort honom. Ja, fortfarande att stabilitet är det viktigaste. Och man tror inte att man får stabilitet om man släpper fram alla oppositionella krafter i Irak. Man tror att risken är så stor att det skulle leda till Iraks splittring. Problemet med avlägsna Saddam är att man kan avlägsna Irak i samma operation. Mm. Och det är det man inte vill göra här. Det är intressant att ni säger det. Är Irak alltså ett så instabilt land att det skulle falla sönder? Eller så det är en annan fråga som kan vara värd att diskutera det här. Jag försöker relatera vad man har fattat som att diskussionen gick i Washington och bland de allierade. Det finns väl olika uppfattningar om hur instabilt Irak var, om oppositionen hade kunnat ha en chans. Vad vi i alla fall måste peka på är att den var oerhört splittrad från fundamentalistiska shiiter, jag säger inte att alla är fundamentalistiska bland shia-muslimerna, men från sådana grupper på ena kanten till kanske världsliga kommunister på andra kanten. Och då har vi däremellan kurder, oppositionella sunni-muslimer, alltså makthavargruppen och så vidare. Så att visst var risken väl stor för en splittring, men ändå har ju oppositionen försökt gå samman och försökt enas om gemensamma mål. Jag vill bara erinna om att när kriget tog slut så var det jag övertygade många debattörer med att USA hade slutat på ett läge då man hade så att säga löpt FN-mandatet fullt ut. Och att man därför inte, och det var, jag tyckte det var positivt i det skedet att man avbröt krigshandlingarna som jag upplevde det då. Att supermakten, alltså USA, har utsatts för så mycket kritik tidigare för att man har styrt och ställt i andra länder att nu vill man inte göra det längre.
Nej, att risken var ju stor, som också sades här i programmet, att om USA hade fullföljt operationerna så kanske man riskerade att behöva gå mot Bagdad, man riskerade kanske att behöva stanna kvar i Irak med väldigt mycket militära trupper. Mm. Och redan i sluttampen av kriget så var ju diskussionen igång om man inte redan hade börjat överskrida det här FN-mandatet. Det kan vi inte komma ifrån att den moraliska dimensionen finns här med alla de som dör här. Ja, visst. Ja. Och just mot bakgrunden av att Bush faktiskt ställer sig upp och direkt uppmanar oppositionen, kurderna och shia-muslimerna att själva göra sig av med Saddam Hussein, så blir det ju... Det sades också i programmet här att det enda sättet att bli av med Saddam, det kanske är en slags kupp mot honom i den trängre maktkretsen. Vad man undrar är, hur kommer det sig att en person som Saddam Hussein tillåts sitta kvar av de andra, av den militära hierarkin till exempel? Han är en maktspelare i en tradition som har funnits i Orienten i lång tid. Har chansen, jag hittade igår här från 1600-talet, skriver en poet om Aurangzeb i Afghanistan. Och den beskrivningen här tycker jag stämmer precis på Saddam. Han säger, hans befälhavare faller i striden, hans soldater flyr sina fanor och Indiens rikedomar slösar han till ingen nytta. Ingen kan längre hysa tilltro till Aurang. Falsk är han, en förrädare som smider onda ränker. Han och vi har ingenting gemensamt. Och jag menar, Saddam är född i det här maktspelet. Han är en arabisk Inga Lillråde. Mm. Han kan det här spelet, alltså. Han är skicklig på det. Så det, vi ska inte betrakta Saddam Hussein som en president, som vilken president som helst i något land som finns runt omkring oss. Han är en annan slags makthavare. Alltså. Han omger sig med sina takritbor. Han tar livet av dem som hotar hans makt. Han flyttar runt sina generaler så att de inte ska kunna knyta upp några lojaliteter. Jag tror att det är viktigt här också att påpeka att hans övergripande mål är att sitta kvar vid makten och kanske, borde man lägga till, överleva fysiskt. Ingenting om eventuell ideologi eller eventuell politik. Och för det här enda målet då så har han utnyttjat cyniskt precis allt, va. Ideologi, arabnationalism, islam, när han helt plötsligt kom på att han i rakt nedstigande led härstammade från profeten Mohammed, palestinierna som han cyniskt utnyttjade under krisen, och så vidare och så vidare. Och när de inte passar längre, de här olika medlen så att säga, då släpper han ju dem bara som en het potatis. Mm. Han kom till makten via en karriär inom Baathpartiet. Mm. Har partiet någon ideologisk roll i det irakiska samhället? Ja, det har, eller har i alla fall gett sken av att ha. Och där tycker jag också nu krigets efterbörd har visat att Baathpartiet inte heller var någonting annat än för att legitimera Saddam Husseins makt. Och det tror jag många också i Irak, vad jag har förstått, har kommit till samma till den uppfattningen. Mm. Men det är ju inte samma sak som att man utifrån den insikten kan agera mot honom. Jag tror att det som sägs i programmet om möjligheten att störta honom, jag tror det är rätt. Det är förmodligen någon av generalerna här som gör detta. Men det har gjorts 3 försök från militärens sida hittills. Mm. Bo Pennes, du har arbetat i den här delen av världen. Tror du att det finns möjlighet för militären att ingripa här också? Ja, det tror jag väl att det gör, va? Men han spelar för tid just nu och jag kan inte bedöma hur pass god kontroll han har, men han har en oerhörd säkerhetsapparat och han är duktig på det här spelet, så man kanske inte ska vara allt för optimistisk, om det nu var optimistisk att någon annan general tar makten här. Mm. Det har gått många rykten om vad som har hänt inom den irakiska krigsmakten efter kriget kring Persiska viken. Vet du någonting om vad som har hänt med generaler och makthavare inom armén? Man har ju avlägsnat ett stort antal och vad som har hänt med dem vet jag inte, förmodligen. Många har dödats också. Finns de väl inte längre alltså. Mm. Och det är flera, jag tror det är 3 ommöbleringar som har skett i högsta försvarsledningen. Så att Saddam har försäkrats om att han har kontroll över krigsmakten alltså? Ja, men det kan ju inte... Frågan är hur pass kontroll de utövar som blir kvar här till slut. Kvaliteten på cheferna kan ju inte höjas på det här viset allt för mycket. Mm. Jag tänkte bara säga, en av de första grejerna han gjorde med samma efterkriget var ju att höja lönerna för soldaterna också, för att därmed kanske försäkra sig om deras förtroende. Så han kör ju lite både med piskan och moroten, får man väl säga, i viss utsträckning. Tänkte att vi skulle blicka framåt lite grann också på ett annat sätt. Det talades ju i samband med kriget kring Persiska viket om en ny politisk världsordning på sätt och vis. Va? Och så har vi sett den ena supermakten falla sönder. USA har
börjat bedriva en moralisk utrikespolitik, eller åtminstone man börjat antyda det. I det här större spelet med ett sönderfallande Sovjetunionen, med besvärliga politiska lägen i de södra republikerna, med en fredskonferens för Mellersta Östern som USA och Sovjet försöker driva fram. Vad kan hända i det här området? Kan det påverka utvecklingen även i ett land som Irak? Ja, visst kan det det, för att förutsätta, om vi tar, börjar på slutet då med fredskonferensen då, som förhoppningsvis då kan träda eller börja starta här relativt snart som tanken är. Så där, den ska ju baseras på principen att byta territorium mot fred, alltså att Israel ska i bilaterala förhandlingar med de arabstater som inte ännu inte har erkänt Israel förhandla då om slut på kriget och ja, om fred helt enkelt. Och, men där har ju Irak sagt definitivt nej till deltagande i en sån konferens på de villkoren. Men frågan är ju då vilken roll Irak har, som de har haft tidigare, som också Syrien har haft, alltså rollen av nejsägare, av obstruerare av alla försök att få fart på en fredsprocess. Och, då, och det hänger ju i sin tur ihop med frågan om det arabiska samhället, samfundet, är berett att acceptera Irak igen som en likvärdig medlem. Och ju längre tiden går med Saddam Hussein kvar vid makten, desto större är ju utsikten då att han, som vi också såg exempel på här, att Irak blir som en så att säga normal medlem i den arabiska familjen igen. Jag tror att ju fler frågor man kan lösa ut i Mellanöstern, desto mindre blir Saddams långsiktiga chanser att agera. Han lever på splittringen. Sen är jag då väldigt pessimistisk till att Palestina-frågan verkligen får en lösning här nu, att man orkar igenom alltså. Nej, där finns väl inte stor anledning att vara optimist. Och samtidigt då så är det ju en möjlighet då för Saddam Hussein att utnyttja igen och spela på fortsatt missnöje bland palestinier till exempel. Mm. Och inte bara det här med fredskonferens, det som också sades efter kriget var ju att man skulle försöka skapa en ekonomisk utveckling, ekonomisk utjämning, man skulle nedrusta och så vidare. Gör man ingenting åt de här grundläggande problemen som sådana ledare som Saddam Hussein, Syriens president också för den delen, Ayatollah Khomeini i Iran, har kunnat spela på folks missnöje över bristande ordning, bristande resurser, bristande utveckling. Om man inte gör någonting åt de frågorna så finns ju alla chanser för sådana här ledare som Saddam Hussein att Man undrar ju lite grann, vad blev det av den här nya världsordningen som du talade om? Har vi sett några resultat av det? Egentligen ingenting, nej. Ja, jag är tveksam. De säkerhetspolitiska intressena ligger ju runt de oljekällor som finns bland annat i Saudien. Jag vet inte hur demokratin gör sitt inträde i Saudien. Det är väl ett ord som man inte har använt överhuvudtaget när man har talat om områdets framtid. Har man ju undvikit skytt som pesten ungefär, och det är ordet demokrati. Mm. Det är intressant. Finns det några förutsättningar för demokrati i Irak eller i länderna runt omkring? Ja, det gör det naturligtvis långsiktigt. Men det är så många spänningar som måste jämnas ut och så många steg som måste tas. Så det här är en lång och mycket farlig process, tror jag. Bland åtminstone intellektuella och mera utbildade människor så ser man ju med fasa och avsky på det faktum att Mellanöstern eller arabvärlden så att säga har hamnat vid sidan om historien när man jämför med utvecklingen i Östeuropa. Liksom blivit överkörda och att chanserna till demokratisering tycks så väldigt liten. Att det så att säga är stabilitet på brutala förtryckande regimers villkor som är det enda som gäller egentligen. Och för att det ska bli förändringar i Irak måste man då räkna med att det behövs förändringar även i andra länder. Jag menar inte bara att Saddam störtas och ersätts av en annan diktator. Nej, det är så att vi måste ha en annorlunda utveckling i hela regionen. Det skulle i alla fall underlätta starkt till exempel om vi skulle hitta en lösning på Palestina-problemet. Men jag tror att möjligtvis man skulle gissa det man kan lösa ut här, det är väl med Syriens intressen då. De verkar vilja gå en bit på vägen. Medan det andra ser svårt ut tycker jag just nu. Mm. Och annars en gemensam grej kunde vara då kanske att försöka befrämja en demokratisk utveckling, och det kan alltså inte bara ske i Irak som du sa, utan det bör ju ske parallellt i alla länder, eftersom Saudiarabien är ju livrädd för den demokratiska smittan. I Jordanien har man börjat så smått, och palestinierna talar ju om att om de får en egen stat vill de ha det, en demokrati, men det här är ju någonting som helst bör ske överallt om det ska ha en chans att ge resultat. Att det andra steg som måste ske, det är ju att få någon kontroll på rustningsnivån i de här länderna. Och vi ska klart för oss, även i Irak nu så repareras det ganska friskt i dessa dagar på att försöka återställa det lilla man har kvar här. Alltså. Och det är inte så lite. Man har väl kanske 4 gånger det svenska arméns stridsvagnsbestånd i alla fall.
Det här låter ju egentligen väldigt dystert, ja. den bild ni målar upp av Irak och av hela området där, att det är, har ingen utvecklingen där, tar inte hänsyn till demokrati eller människors levnadsvillkor. Det är bara maktpolitik kring... Eller mänskliga rättigheter överhuvudtaget. Nej, precis. Det är maktpolitik kring oljan och gränser och så vidare. Och en rädsla för demokrati. Finns det ingenting som skulle kunna förmå till exempel USA att återigen gå in i Irak för att göra sig av med Saddam Hussein? Det har ju spekulerats en hel del om det i sommar, i synnerhet när någon deadline gick ut i slutet av juli där man hade satt ett datum att nu måste Irak verkligen visa upp vad man har i form av de här nukleära då planerna och möjligheterna. Och den här datumet bara överskreds utan att det hände någonting. Men i det sammanhanget talade ju om att eventuellt gå in igen. Jag vet inte varför vi är så pessimistiska av erfarenhet möjligtvis. Trots allt påverkas USA. Man gick ju in med trupp för att hjälpa till med kurderna här. Man var ju inne i Irak för att lösa denna fråga. Det var ju opinionstrycket som ledde till det, vad jag förstår. Så det är väl möjligt att den dimensionen av moral i säkerhetspolitiken trots allt kan bli högre. Ja, men det tillkrävs ju då en opinion. Och det är inte så många som intresserar sig för det här området nu när det är så mycket som står på spel mycket närmare oss. Är det på något vis irakiernas olycka då att det började hända stora saker i andra delar av världen som upptar människors intressen? Ja, hade inte intresse börjat avta redan innan vi fick se upplösningen i Sovjetunionen mer akut. Så att kontentan, slutfacit så att säga för denna väldiga konflikt i Mellanöstern som oroade en hel värld och engagerade en hel värld, började för ett år sedan ganska precis. Det skulle egentligen bli att allt förblir vid det gamla. Vi är tillbaka vid status quo. Det var också avsikten att återställa status quo. Ja, jag tror att det var en av de primat. Man måste fråga sig, vad var egentligen syftet med kriget? Ja, okej, det var att befria Kuwait. Men ett viktigt eller underliggande syfte var att återupprätta status quo. Med det här som jag var inne på förut. Irak som en viktig del i den regionala maktbalansen. I Irak fortsätter terrorn, i Kuwait, eller Kuwait, vilket man nu vill säga, så fortsätter det ungefär på samma sätt som tidigare också. Ett stort krig, till vilken nytta då? Ja. Med fullständig förödelse där också på många plan. Mm. Tack så mycket för att ni ville komma hit. Dokument utifrån är slut för ikväll. Vi är tillbaka igen om 2 veckor. God kväll. Bagdad, natten till den 17 januari i år. De första minuterna av ett massivt bombkrig i Persiska viken som skulle vara i 6 veckor. The intention here in the initial part of the attacks was to impose a strategic and operational paralysis on Iraq. Probably the thing that was the most revolutionary was our ability to strike 40 to 50 of Iraq's key strategic nodes almost simultaneously and within minutes of the time the war began. What we are looking at here is a map of Baghdad. Han var den främste teoretikern bakom flygbombningarna. Han har skrivit det strategiska flygkrigets bibel. Flygöverste John Wardens grundidé var att vägen till Kuwait gick via Bagdad. Strategin gick ut på att lamslå fienden genom att med kirurgisk precision slå ut hans militära och ekonomiska kapacitet. Out of this huge city there were only 50 some facilities in the whole area that were struck. So that if you were sent to Baghdad and dropped down at random and asked to report if it was a capital that had been at war, your answer would have been, I don't see any evidence. Det visade sig lätt att hitta överste Wardens strategiska punkter i den relativt oförstörda staden. 8 månader efter kriget skiljer sig tillvaron i Bagdad, åtminstone på ytan inte särskilt mycket, från det man ser i andra huvudstäder. Men skenet bedrar. Telefontornet till exempel är bara ett utbombat skal. In essence what we were able to accomplish by attacking in and around the Baghdad area was just to plain to make it impossible for the Iraqi high command to issue any kind of orders. We had severed the generalship from the fielded forces. Were you also trying to have or expecting to have an effect on the high command, on Saddam and his close advisors, when you bomb something where you
thinking beyond just the physical destruction of that target as to what effect it might have? No, because there's just no way to predict that sort of thing. You don't know for sure who is in any given place at any given time. You can't control that kind of a thing. So what you are trying to do with this kind of a warfare is to take away the tools from the enemy high command, and without the tools, then they're impotent to affect the situation. See anything in the picture? Yeah, I've got a good map right now. I'm just getting ready to give you a target designation. Okay. Ett av verktygen var landets elförsörjning. Under luftkrigets andra natt anföll fyra plan det största kraftverket i södra Irak. Piloten Steve Pingle har lånat ut sitt eget videoband. I was the first airplane to attack the power plant just north of Basra. Bombs going off behind us. Roger. I think our escape will be good, can't you say, Roger. We dropped down as we crossed the Iraqi border to low altitude in a string of 16 airplanes. Well, let's get this over with. Free designate. Triple A right below us. Roger. Target area. No problem. Low shit. I'm rolling in. The mission was to try to put the power plant out of commission. Shoot in the wrong direction, guys. With the airplanes in our package, we had divided up the area to drop the bombs to be able to do as much damage as possible. That failed. Yeah, I know. I'd spent a year in Southeast Asia, so I knew what it was like to drop bombs on enemy targets. It's like riding a bicycle. When you see it once, you tend to remember that sort of thing. Send up 2019. The boy is all off to the right. Okay, bombs are gone. Okay. We lost the picture, huh? Yeah, I'm trying to get it back. All right. Would you ever be interested in going on the ground and talking to the guys who describe it? What was like being underneath? Well, I don't know. Sometimes you think about that, but I wouldn't go to a lot of trouble to do that because we have a certain mission to do, and ours is to try and attack the thing. TV-teamet besökte kraftverket i Al-Harta och andra bombmål i Irak för att se det som överste Pingle och de andra flygarna aldrig såg nere på marken. Kraftverket var totalförstört, men teknikerna kunde bekräfta att trots att anläggningen slogs ut redan vid det första anfallet så kom bombplanen tillbaka. After that first attack, the plant could not operate again. There is no possibility to operate the plant because the water treatment plant is completely destroyed. Yeah. So it would have taken months to repair it. Yeah, yeah. Not months. You can't repeat it. So it would take years to repair it. Yeah. So was it attacked again? Yeah, 13 times was attacked. 13 times altogether? Yeah. You reckon you did a pretty good job on that power station the first night? Yes, I found that out subsequently. In fact, a lot of the details weren't evident until after the war, when we flew caps over Iraq and had a chance to actually fly over the power plant. At the time we flew over it, we didn't realize that there had been other attacks later on during the war. Do you know how many other attacks there were? I think from what I heard from our intel, it was only a Navy attack. And no, there were 12 more attacks. 12 more attacks. I that was the first I'd known that. Varför anföll man ytterligare 12 gånger? En av de ansvariga planerarna i flygvapnet förklarade att utslagningen av Iraks elförsörjning, citat, blev ett påtryckningsmedel. Saddam kan inte reparera sitt elnät. You say that you put electrical power in at the strategic center. Is that right? Yes, very much so. Is that as important as anything? Yes. Yes, and the reason why electricity is so enormously important is because virtually everything that one needs to operate at a strategic level is dependent on electricity. Taking that away then creates an impairment which is very difficult to grasp. Men Pentagon har medgivit att den irakiska militärledningen kunde sköta stridsledningen med ström från generatorer sedan elförsörjningen slagits ut.
Trots bombningen av broarna lyckades man aldrig helt stoppa underhållstransporterna. Och trots att man angrep kommunikationerna bröts aldrig stridsledningssambandet. Däremot fick valet av bombmål katastrofala följder för de vanliga medborgarna. We have been having a disaster in slow motion over the last four months. Doug Broderick, som ledde en katolsk hjälporganisationsverksamhet i Mellanöstern, har lång erfarenhet av katastrofhjälp. Innan han kom till Bagdad arbetade han vid gränsen mellan Thailand och Kambodja. Sedan i våras har han kunnat iaktta en kontinuerlig försämring av förhållandena. The bombings knocked out the infrastructure in the country. The bombings knocked out the electricity. The bombings knocked out the water supply. If you don't have electricity for water, you can't pump the water, you can't use chlorinators, you don't have pumping station capabilities to get water out into the water supply network, out to the people. So nothing works? So nothing works. People were so desperate because of the water pressure being so minimal, they would crack open the pipe, for instance, in the middle of the block in order to extract water. This caused a great amount of pressure in the whole system, and it also caused sewage to seep into the water supply system in some areas in the south. I've walked through a village where there's been 3-4 inches of sewage on the street, which is entering into the water supply system. 60% of the people in the south are drinking contaminated water. I've seen a case of for instance, a child, a 7-year-old child, who was thirsty and took kerosene to drink. Kerosene? And he took kerosene, drank the kerosene, and now when I saw him in the hospital, they were examining him to see if he had permanent lung damage as a result of the consumption of kerosene. How much does a bottle of water cost? A bottle of water costs 3 dinars, which is $9. And the water situation is not getting any better. It's coming increasingly worse. En direkt följd av flygbombningarna. Avfallsanläggningen i Rustamia, strax utanför Bagdad, betjänade 3 miljoner människor. Genom en direkt träff skars den inkommande huvudledningen av. När Iraks kraftnät förstördes slog samtidigt också el- och datasystemen vid den här anläggningen ut. Och den har nu varit stängd i 8 månader. So what is happening to the sewage now that used to get processed by this plant? Now we are sending the sewage water to the river. But don't people use the river for drinking water? Yes, they use it to drink. So how much sewage are you putting into the river? All the water comes to the plant. They used to send it to the river. So how much was that in gallons? 1 gallon. It's about 15 million gallons. 15 million gallons a day? Per hour. Hour. You're putting 15 million gallons an hour of raw sewage into the river? Yes. I en färsk FN-rapport om Irak kan man läsa, citat, det största hotet utgörs av de stora mängder orenat avloppsvatten som rinner från städerna ut i landets floder. Stora delar av befolkningen tvingas nu dricka detta orena vatten direkt från floderna, slut på citatet. Följden är epidemier som nu sprids helt okontrollerat. Doctor, what's wrong with this boy here? He has typhoid fever, which is the most common infectious disease we face here in the city. How many cases of typhoid are you seeing? The figure is unbelievable, really, because daily in the whole province, 3,600 patients attending health centers. Of those 3,600 cases, 2,000 of them complaining of typhoid. And it's a horrible, unbelievable figure. 2,000 a day? 2,000 a day, yeah. What happened when the electricity stopped? It was a catastrophe because once the electricity has stopped, the water pump station has stopped, and the homes were deprived from good water supply, pure water supply, the sewage system has stopped, the whole atmosphere was polluted, the whole environment was polluted, and that's why we are getting a lot and a lot of infectious diseases like typhoid fever, like infectious hepatitis. I mean, the electricity is not only light, it's not only light. Electricity does not need only light. Barnavdelningen är överfull. En undersökning som Harvard-universitetet gjort visar att tyfus förekommer i epidemisk omfattning. Barnadödligheten är 3 gånger större än före kriget. Not,
Ishinya, Pebble, Ishinya, Kasabatnia, Pebble, Pebble. Sen dedi. Tabakta fazla dinar ama köşe. Digovi. Böyle. Ya di salabori çen dedi. Kamter bu dinara koyun yutak tırmanı kamter bu var. Fakira. Hey basariş. Hey basariş. Şermi fakira. Şermi her. Ama fakir. Ama kum ne mara. Anı sarak ayıl kem ne diyeceğim. Ay 6 months no be no be. When you finish. No ek no ek. 6 months. No no. Allah. I must say that the real material aid which has reached our people is really one small fraction of what we hear that has been collected in the name of the Kurdish people. That is very, very disappointing indeed. Täältä Dianan torilta löytyy kyllä avustustarvikkeita. Vaatteita ja ruokatarvikkeita, joita hyväsydämiset eurooppalaiset keräsivät viime kesänä henkensä edestä taisteleville kurdeille. Nyt ne ovat täällä, myytävänä. $200. They brought from the Hague. From the Hague. From the Hague. Yeah. Suurin osa myytävistä avustustarvikkeista tulee rajan yli Iranista, mutta torilla myydään myös amerikkalaisten sotilaiden jakamia jenkkiarmeijan ruokapakkauksia. It's not all that bad. If food goes on a public market in certain quantities, it also may have a price stabilizing effect to an extent. I don't mean there's no problem. But we should also allow for certain dynamics in these situations and not just see things through the glasses of our regulations and code books. بازن ات یه جا ولی که وات تجاریه تو تیم گیم اما ایکری بازن اما اشتهات تجاریه تجاریه یعنی زلام دیگه مثلا ایکری اگر نه ایکری من بزنم اشتهش اینا نکر باز زور کسی ات تجاره دکاو دی ایفروشه تو نه نسیه من اصلا مل دو قوانین شد دیرم ام کس نزنه که آیا اما امم متحده خود داوریتی در ترکیه وای لیران و دزن اشتهات که اما تبرعه. Do I have to understand that that a part of food relief imported to Iran for some time ago is now coming, has now been sold? To Iran, you said? Yes. To Iran? Yes, to Iran, yes. Well, has been sold here. Sold here? I could not affirm this. There is a heavy flow of incoming consumer goods, almost daily. And there is no question that among these items there are also food items, and they might come from the Iranian territory. They do come, I should say, from there. Amerikkalainen sotilashelikopteri laskeutumassa Dianaan. Marraskuussa oli vielä epäselvää, takaavatko amerikkalaiset kurdien turvallisuuden myös ensi vuonna. Alkuperäisen sopimuksen mukaan suojelusenkelit nousevat siivilleen tämän vuoden lopussa. Biblet. Hayatta zani örgütü bu.
هيا زنجين دورة من دوري قرت يا بطاني ور قرت يا صوبي ور قرت يا فقيرك أشلا وخيمة ورينا قرت Suklaata ja turvallisuutta. Siinä amerikkalaisten tärkeimmät roolit Kurdistanissa. Kurdien autonomia on juuri nyt lähempänä kuin koskaan, mutta kurdit tietävät, että jos kun amerikkalaiset lähtevät, autonomia saattaa karata käsistä ja kurdien on taas noustava vuorille. Toistaiseksi amerikkalaiset eivät ole reagoineet mitenkään esimerkiksi Kurdistanin öljysaartoon tai Irakin armeijan hyökkäyksiin Kurdisissa ja vastaan. Presidentti Saddam Husseinin ainoa vallan symboli Kurdistanissa on juuri nyt hänen kesäasuntonsa Zerzingissä. Täällä Irakin lippu on riekaleena ja portti on kaadettu nurin. Has he been here lately? Saddam Hussein? No, tabaan, no. Ah, they expecting him to come here. Maybe. Walid! Hey, ممنوع ما جاي يصور. اقول له ممنوع لا يصور. يعني هل دخلت في القصر؟ اي دخلت. يا هسه موجود على القصر. هل هي جميلة لولا؟ هي جميلة طبعا. كلش جميلة. يعني هل من الجميل أن يكون الرئيس مثلاً مثل هذا المكان الجميل؟ طبعاً من نص أخوت الأكراد في ظروف ويداي بجنا محمد من الشارع سريتيا بجنا دلالي من الشارع سريتيا Kurdistan Front is de facto authority in Kurdistan. There is no doubt about it. We have also a committee of the front in every province and in every town and every sub-district. So it's the real authority. بش مرگاوی که دفاع لخاچو خود دکاتو وطن خانو بری می تک داو که امش دفاع لسخاچو خود دکینو نیل بجمن دزده جی با سخاچو مبقا نیل من حالیا عمره من پازده ساره دی امن عازرم با ملتی خو نیلم دجمن هیچ که تک دزده جی بکا با سا ملتی اوی دزده جی بکا که درباره خود دربرم باشه. یعنی شهید اکرم یعنی سرک. What is the minimum level that you accept for the agreement with the Iraqi government? Right of Kurdish people to rule the area, all Iraqi Kurdistan, not only half of it as Iraq now proposing. And all Iraqi Kurdistan, Kirkuk included, must be part of the autonomous region of Kurdistan. A free election for a constitutional assembly to draft a permanent constitution for Iraq, which must be a democratic one, and which must end the monopoly of the Ba'ath Party over the Iraqi political life. Iranin rajalla kaikki kurdikylät on tuhottu. Joko
Iranin Irakin 8-vuotisessa sodassa tai sitten on pantu matalaksi presidentti Saddamin määräyksestä. Naupalaisi kylä Iranin rajalla on yksi niistä 4000 kurdikylästä, jotka Irakin armeija hävitti vuonna 1988 presidentti Saddam Husseinin määräyksestä. Nyt kurdipakolaiset ovat alkaneet palata näihin kyliin ja he käyttävät näitä kivirauniota hyväkseen uusien talojen rakentamiseen. Mutta näissä raunioissa piilee vaara. Suurin osa näistä kiviröykkiöistä on edelleen miinoitettuja. En itse uskaltaisi ottaa askeltakaan pitemmälle noihin kyliin. Kurdien on kuitenkin pakko palata näihin kyliin. Monelle se on yksinkertaisin vaihtoehto. Mutta taitavasti kätketty miina voi räjähtää vielä silloinkin, kun perhe asentaa paikoilleen YK:n jakamia kattopeltejä. And take the X-ray so we can see how big the splinter is. It's a big cell. The splinter inside because it's the brains are pouring out. There is no outlet on the inlet. No, it's inside. It's not much to do, I think. The prognosis. So, thanks. Yeah. The mine is, was inside the house. When they make rip, want to rebuild it, the mine was explosive. Two of his relatives, my uncle and his cousin, her cousin, yes, died. Her sister is now head injured. Another brother also has also wounded, but not that badly. Yeah. Let's okay. Let's have a look. How is? How shall we do? See some X-ray. This one. Tämä on granaatiräjähdys. Sirpale meni tuosta ohjelmasta sisään ja sinne ilmeisesti viisi aika iso sirpale, joka meni sisään aivojen sisällä. No, nyt siitä pursui jo aivot tuosta haavoitusta menoreijasta ulos ja prognoosi on huono, koska se kulkenut sitä vasemman aivolohkon, että se on todennäköisesti oikean aivolohkon sisällä, että se on kulkenut keskivivan yli. They are afraid from going back to Kirkuk. Tämä sairaala on suomalainen kenttäsairaala ja tämä on matkustanut aika kauan maailmalla. Ja tämä sairaala on tehty Golfin sotaa varten ja aluksi tämä sairaala meni Bahrainin ja kun sitä ei siellä käytetty, niin se jatkoi matkaa Teheraniin ja oli siellä sitten laatikoissa. Ja sitten viime syksynä, noin elokuussa, niin kansainvälinen punainen risti päätti, että tällä alueella tarvitaan sairaalaa, kirurgista sairaalaa. Ja syyt siihen oli, että tällä alueella on paljon miinavammoja ja paljon myös auto-onnettomuuksia. Miinaan tällä vasemmalla jalalla ja menetti jalkansa. Amputoitu tästä saakka tällä puolella. Ja me pystyttiin kumminkin sitten säästämään näin pitkä tynkä tähän jalkaan. Syy siihen, minkä takia me pystytään se täällä tekemään ja tässä tapauksessa pystyttiin tekemään, on se, että niiden miinat, mitä täällä on, niin ne on hyvin pieniä miinoja. Ja niiden miinojen tarkoitus onkin pelkästään särkeä yksi jalka. Nämä on siviilejä, jotka astuu näihin miinoihin ja normaalisti ne on siviilejä, jotka liikkuu eläminsä kanssa laitumella ja sitä tietä joutuu tähän tapahtumaan. Meillä on tullut nyt näitä, nyt tulee niin kuin semmoinen 2-3 viikossa. Ja nyt jos talvi tulee, ensilumet tulee, niin
epäilys mulla on vahva siitä, että näiden määrä kasvaa, koska sen jälkeen niin kuin näiden alueiden tunnistaminen, missä näitä miinoja on, niin vaikeutuu. Ja jos se lumikerros on 2-30 senttiä, niin se miina on edelleen räjähdysherkkä sillä syvyydellä. Tällä hetkellä tämä tilanne on niin epävakaa ja koko aika pelätään, että näitä taisteluita tulee lisää. Ja, että vaikka tämä suunnitelma oli, että on noin 40 potilaalle 50, niin nyt tämä on tällä hetkellä meidän suunnitelma on, että 300 potilasta. Ja ainoa mahdollisuus on, että tehdään lisää telttoja ja ollaan tehty lisää maata sairaalan ympärille valmiiksi teltoille. Tässä meillä on kaksi paikallista veljistä, Vilvestä. Nämä pojat on leikkinyt Kalasnikovin patruunalla. Ne löysi patruunan ja ne sen jälkeen tietysti tänne käsi pojat, kun sen tämmöisen löydön tekee, niin se täytyy kokeilla, mitä se räjähtää. Ja sitten sitä ruvettiin kivellä avata toista kiveä vasten räjähtämään ja räjähtihän se. Ja pienempi mies tästä menetti. Vasemmasta kädestä se menetti kaksi sormea. Tälle vanhemmalle veljelle kävi huonommin siinä. Sitten hän menetti peukalonsa ja sitten tämän etusormensa. Ja sitten tähän kolmanteen sormeenkin tuli vamma tänne tyvialueelle. Mutta tämä sormi, vaikka se näyttää vähän mustalta tässä kärjestä, niin on elävä ja siinä on tuntoa, niin kuin näkyy. Mutta tämä on hyvin tavallinen vamma täällä. Koska nämä lapset niin löytää ja niitä on kotona ja niitä löytyy maasta ja ympäristöstä joka puolelta näitä ammuksia ja poikia kuvat, niin niistä pystyy vastustamaan sitä kiusausta sitten leikkiä sillä räjähteellä. Kurdit palaavat myös niihin kyliin ja kaupunkeihin, joissa muistot polttavat kaikkein kipeimmin. Kuten esimerkiksi Halabjan. Täällä Irakin armeija surmasi kaasulla 4000 kurdia 3 vuotta sitten. Mies, joka henkilökohtaisesti antoi määräyksen Halabjan kaasuttamisesta, on Hassan Ali al-Majid. Marraskuussa presidentti määräsi hänet Irakin uudeksi puolustusministeriksi. Kimyayı kılvesel mana yemle jezemine kabuin jezemine kem pencere de gakam am khafat kirdu avşt mele khoma halgir nizishi takriban hafta nefarit yabu bu şeyi em bau burda halus khoma farad le rejimi ve nefaris kimyayı kılvesan nizike ta saat hautu ni u hasht hasti evare khandi vazile manena ta حتی نیوشش بشن معبوطه حدودی ایران با شو به تاریشی و به چانوخاوی کیمیاکا تأثیری کرده بود لزوری ملت نیوی همی کجا بود در رگا نه گیان تا نیوی دیگه ناسی برا حمد دیگه ناسی برا حمد ناسی برا دیگه اما دیمانه تر او ای بینی جنی کم های کیر بود، ایس او درمانه، خشک کم های شد و شیتر، شد و حیص حالا لمال، خشم اوی و سقط، و نار و تا اری، لای او خانوان لطعیب او خانوان کناتوان دروس کر خانو کیر رو خواه. نعیلات فروشیشی بلوکی به حسوب پنجافلس کریم و کریم ما کنی فقیر بود منی کریم منی در فقیرم کریم
توای او ام پنجرانه هینی او بو کتقانیان خانو خان ورانیان کدو ازن سعی بکی فرشتو سینات وانی خانو کبکاتو امن او دو پنجرو او تازه هلا بازار کریم او دینی فقیر و فقرا کریم او جنات وانی دروسی بکاتو خانو که تقیوه دو بو توای او ام لوحانه او تا او لوحانه أمم متحدة وكيل وانا كتوديع يمكن يكي ده بياني ديارك تواو كم لكن دارمني تنازعني لوع زورنا كم ديام كلو دارمني سلك يبدأ. تاريخ حياتك نازعني. هيك. هم خوش عاتي متوم لكن جان ككتابات النبي أما حالمي. لكن فيهم خوش هاتوا تو وطن خاك وطن شيرين. Is it correct to say that you are kind of between hope and fear? We are between hope and fear. A bit nearer to hope. I hope. تا زیاتر مرتاح تر بوین لجر سای بری کردستانی آنیش تشرا بری پوست رو گل وی که لجر سای حکمتی با سلام قریب اینج منطقه بود همجی چونه به طیار ترکیجی هاتون سر محل به ها بتنه کره کش برای منجی برینده با واجد مستشفا تظام همی خودی که بود بله همه که همه شاوتی همه چی حدی همه
هيكله وقنبلية أو قنبلة الطيارة هو فيتي يا أجري. هذه طيارات كيبل. طيارة سيدا ما قلت أبا مش عادات بومتين طيارة ذلك في الوقت هوتي هو فيتين مازون يا بالطيارة طيارة تركوني. ما حسب تركو أبا متحالف اشتبالي نوكا عزاقي دبو ما هو فيجنو دي مساعدات دانا ما بشتينجي هو تناقم بلا هو بدنا نفعوال المدى بشتينجي نبي من هشتو المستشفى الدهوكي نبي من وبشتينجي أبا داسي وي صوتو بشتينجي تتوي صوتنو ساري وي صوتو جلكي توي صوتنو وطيارة نجورة كي جواتن شاش فردون دو هو اين دو دونن دو هو اين دو دونن دوشتا Siladisan kylä on 30 kilometrin päässä Turkin rajalta. Kylä on täysin olematon myös sotilaallisessa mielessä. Turkin ilmavoimien koneiden pommituslento oli uhkaus Irakin kurdeille. Älkää auttako turkkilaisia kurdisissa ja joiden leirit sijaitsevat Irakissa. Ei tosin lähelläkään Siladisaa, kuten Turkin armeija hyvin tietää. Viimeiset kilometrit turkkilaisten kurdisissien leirille, joka sijaitsee Irakin puolella, on noustava jalkaisin. Vuodesta 1984 lähtien on turkkilaisten kurdien sodassa Turkin hallitusta ja armeijaa vastaan kuollut yli 3000 ihmistä. Turkkilaisen sissijärjestö PKK:n ideologinen koti on yhä edelleen marxismi-leninismi. Pohjoismaissa sissit tunnetaan parhaiten siitä, että sen jäseniä epäiltiin, todennäköisesti aiheetta, Ruotsin pääministerin Olof Palmen murhasta. Yani bu elbette bugün yoğun bir silahlı savaşın veriliyor. Yani bu savaşın kendisi çok şiddetle geçmektedir. Bu son dönem açısından değerlendirsek daha da hızlanmıştır. Bu savaşın bu şekilde şiddetli olması yani PKK'nın istediği, baştan dayattığı bir şey değildir. Yani biz bir anlamda buna mecbur bırakıldık. Yani biz silaha sarıldıysak, silahı elimize aldıysak bundan dolayıdır. Yani bugün Kürdistan'da ben Kürdüm diyebilmenin bedeli bile yıllarca yani hapishanede kalabilmek, işkenceler görebilmek ve köy meydanlarında katledebilmektir. Yani bedeli budur. Elbette ki bu ortam yani bizi silaha sarılmak, yani politikayı Kürdistan'da özgür bir şekilde yürütebilmenin yolları bize kapatılmıştır. Fakat bunun kapatılması elbette ki düşmanın da bu yönlü adımlarımıza şiddetle ezeceğiz, bitireceğiz. Yani Türk ordusunun gücü. Naval avalena bitena proti ki bitena vale tavle hindre vale de bana tavel şer de bana bitena şer avalena no hadre khad khozu avalena darbaz de ben vale vot stablana bidle khairu grube ma proje ده گروه در بازد به هنجروش ایرو سرا و حواله نه صبح سرا اگه یه حواله دی نه او حواله دی صبح دیسا در باز دی بنا گروه گروه پی گروه دیسی نه هنزانی شر مازم بریا PKK, I think, is provocating. PKK is denying the right of the Kurdish people and it is harming our cause. Look, PKK is going to, is sometimes inviting Turkish journalists and show them that we have here inside Iraqi Kurdistan our
basis to tell Turkish government we are here in Iraqi Kurdistan to persuade Turkish government to attack Iraqi Kurdistan and then to disturb the relation between Iraqi Kurdistan and Turkey. Öyle öyle sormak ister. Öyle bir tehlikeli var mı? Şimdi bizim bu sahada kalmamız, yani bu Irak tarafı denilen tarafta, bu tarafta kalmamız epey tartışma konusu. Yani Türk tarafında, diğer güçler tarafından, Irak güçleri tarafından, buradaki Kürt örgütleri tarafından. Yani gündemin konusu bu. Burada kalışımız. Şimdi başta bizim burada kalışımız, biz kendi toprağımızdır, kendi ülkemizdir burası. Yani biz burada kimsenin onayıyla, kimsenin müsaadesiyle kalacak değiliz. Yani bu konuda yaklaşımımız bu. Ve buradaki halktan da büyük destekler bulmaktayız. Yani biz buradakiler de, yani her ne kadar farklı devletler arasında parçalanmış da olsa bizim insanımızdır. You know, we are now receiving all kinds of support and assistance through Turkey, and then Iraqi Kurdish people will be prevented from this kind of assistance, and then this will be a very good support to Saddam Hussein. By the way, we discovered and we have documents proving that PKK is dealing with Saddam Hussein since 3 years, and they were supporting them, and they were coordinating with Saddam Hussein's dictatorship against the people of Iraqi Kurdistan. Yani bu yönelimin bir ifadesi de yani geleneksel Kürt'ü Kürt'e kırdırtma yani politikasının aslında hayata sokulması. İzliyoruz fakat bunların bizim açımızdan fazla bir tehdit unsuru olmasını beklemiyoruz. Olmaz da yani. Yani böyle bir beklentimiz yok. Buna güçleri de yok. Kısa sürede hemen bir ufak iki yani Saddam'ın yönelimiyle silahlarını bırakıp kaçan bir gücün fazla bizim karşımızda bir şey ifade edeceğini biz şey demeyiz. Yani bu... Marraskuun lopussa Turkin ilmavoimat hyökkäsivät jälleen Irakin puolelle PKK-sissien leirejä vastaan. Juuri tällä alueella, missä kuvasimme sissien leiriä. Kurdish people are very anxious indeed, because we are in a state of no war and no peace. Marraskuussa sota oli lähempänä kuin rauha. Irakin hallitus lopetti osittain öljyntoimitukset Kurdistaniin. Virallisesti Irakin hallitus kiisti kaikki uutiset öljyntoimitusten supistuksesta. Tämä oli kuitenkin totuus Kurdistanissa. Iraq is aiming to exert pressure on Iraq Kurdistan front to surrender to the Iraqi demands and to impose the draft of the agreement presented by the Iraqi government to the Kurdish people. Kilometrien mittainen bensajono Suleimanian kaupungissa kiristi tunnelmia sekä Kurdistanin rintaman toimistoissa että ennen kaikkea bensiiniasemilla, joista autoilijat jonottivat bensiiniä turhaan. Iraqis are aiming to examine, to test the reaction of the coalition forces to see what the international community will respond. Because I think Iraq is preparing at last a military operation to reoccupy the main cities of Iraqi Kurdistan. Marraskuun 8. päivänä tilanne kiristyi uhkaavasti Erbilin kaupungin ulkopuolella, kun Irakin armeija siirsi uudelleen divisionon
divisioonan verran joukkoja vain 10 kilometrin päähän kaupungista. Samanaikaisesti myös kurdistiset peshmergat vahvistivat omia joukkojaan hyvin lähellä Irakin armeijaa, koska myös Erbilin kaupunki kärsi hyvin pahasti öljypulasta, bensiiniä ei riittänyt autoihin. Peshmergat tarvitsivat jokaisen auton kuljettaakseen joukkojaan lähelle Irakin armeijaa, niin kuin tämäkin on. تشیب اویان بسکیان لیه در پیشو هیا وکو هاوانی سطو بیسو دوشکو بی تیسیو ناقلو منطقی گورش همو للا خمرو شورجو لو مندانه شاکوا تسبین تو برانی او منطقانی اولیه پیو کنه جنم دارکام بدن جنم دارکام بخوشی ام محافظة با او محافظة نال مروين رقم كان المنع كردوا سليماني بو هولير هولير بو سليماني كركوك بو هولير داخلي كركوك بلا بنزين هي وتوزيع كان بس الخويا ناو بس مواطنين كرد كان همشت كان لي حرام بو هيك كان بو درناشيو ميونا الندرشل بو محافظة كرد كانوا محافظنا لاو كركوك لاو كركوك ناو كركوك هي بلا هيتي نعم كركوك هيتي بلي قالوا لي بنزين في بلي ما سروش بلي او قالوا لي بنزين شن بيبو حتى على الرجال ينسنوا قالوا لي بنزين زياده دابا هو هتا سمين خلق هنا ديسان على فارس خلق بجواب بيو دنگ بدات ولا هم دنيا Neuvotteluissa kurdien kanssa Irakin armeija vaati, että kurdisissien on vetäydyttävä asemistaan suurissa kaupungeissa, kuten Suleimaniassa ja täällä Erbilissä. Se oli ehto sille, että Irak purkaa Kurdistanin talousboikotin, jota ei siis virallisesti ollut olemassakaan. أنا خبرتنا سيدنا بنا. أشادي مطفع كان يتقان ديان لوليان. والله يوزيو بنا. فمطفع إجلي نداء آخر آخر. بشكل. استوى الجواب كان أولا درين ما أقا صاحب نخلو ريتان دي. استجواب كان Kommentaja Rebasin tulkinta oli oikea. Sunnuntaina, marraskuun 10. päivänä, Irakin armeija alkoi työntää Kurdisissa ja Erbilin kaupunkia turvaavista asemista. ما يتكاك إيش ما يدك ترى خلاص لبا خركك والله هروه هذه ها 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 سيروه هذه كنا هم هلا أصبع بحري Let's go further. بقاك بالي ردوك يوم بخويدي تو عندي زيادة توك. أصلاً come on please. Because they will attack the same place again. Yeah, only 20 meters. Less than 20. What the hell is this? Oh, some blown out here. Samana sunnuntaina Irak kiisti uutiset tykistöiskuista kurdisien asemiin. Bagdadin mukaan uutiset olivat vain vihamielistä propagandaa. هم أوشوي كتشو قوتين قوات هذا على مش زور هذا حتى أنا فرشش كجاي يعني لو وضعك إسلام ولا تهزيدين هو لقى قوتين قوات هذا تخرج شوش وزلام الجامش
هذا والله أوت بيبر يعني زور زو وصع من زور نارك بلو بخوتان قوتان ناين تصبنا كر أو أول إيران يبغى نحن وجنون دار قدم هذا بيهاري وخوش ما مقاومة ده The morale of the Iraqi army is very low, and in the last clashes in, and the skirmishes in Kifri, the Iraqis were surrendering in hundreds to the Kurdish Peshmerga. Nauparaisin vankilassa Iranin rajalla on 200 Irakin armeijan sotilasta. Heistä 33 on upseereita. نحن ما نرجع للجيش بس لها لها نرجع ترجعون للجيش تخافون؟ بلى ان شاء الله نعم على مدى السلاح No, we didn't fight them. I am afraid to answer you because I am prisoner. I can't answer you. Excuse me. على مدى المسائل هسه دازين رسالة من مدى مكتب السياسي حزبنا لي إعفاء لتسليم الضباط لأهلهم من جدامكم إحنا سلمناهم ووداهم لأهلهم هم إنه الجنود والعوائل كلها أنتم مسجنا من عندنا أنتم كإخوان إحنا نعاملكم أي شيء ما لدينا إحنا نقدر نخدمهم Olipa Irakin armeijan moraali miten huono tahansa, se ei ole ratkaisevan tärkeä kysymys kurdien autonomialle. Tärkeämpää on kurdisissien moraali. Peshmergat kurdisissit esittelevät mielellään sotasaavutuksiaan. Tämä Irakin armeijan miehistön kuljetusvaunu tuhottiin Sulemaniassa viime lokakuussa. Taistelujen jälkeen kurdisissit surmasivat ainakin 60 Irakin armeijan sotilasta, jotka olivat antautuneet ja luovuttaneet aseensa. Peshmerga-armeijalla on ainakin kaksi ongelmaa. Se on hyvin kevyesti aseistettu, eikä se itse asiassa ole mikään armeija, vaan kokoelma yksityisarmeijoita. Jokaisella puolueella on oma armeijansa. Kolmas ongelma ovat aseet. Kurdistanissa kaikki kantavat aseita. Kurdit itse sanovat, ettei koskaan voi olla täysin varma siitä, onko aseistettu sissinäköinen mies valmis uhraamaan henkensä Kurdistanin puolesta, vai onko hän esimerkiksi mustan pörssin kauppias, kuten osa näistä peshmergoista. Neljänneksi. Vain vajaa vuosi sitten 10,000 kurdit saivat palkkansa Irakin armeijalta. He olivat kylävahteja, jaseja, jotka vahtivat kurdikyliä ja kurdeja presidentti Saddamin laskuun. Nyt takinkääntäjät on armahdettu ja hyväksytty peshmergojen joukkoon, mutta voiko heihin luottaa? Siihen voi vastata vain aika tai taistelu presidentti Saddamia vastaan. When will be the time in Kurdistan when you can leave the pistol home? I honestly don't like to carry a pistol, don't like at all, but I think until Kurdistan gets in its freedom, it is as if our destiny to carry pistols and guns. يا عالم بين الدليل عالم جزوني تمشي قومين امشي مروفين امشي حسكين نوف عالم دوبين عالم مش بن ظلم بين تدري If Iraq will be able, will be sure that there will be no quick reaction from the coalition and the Iraqi Kurdistan Front will not face them in a united front, And then if the Iraqi soldiers will be ready to fight, I think Iraq will push them to reoccupy the city of Erbil first and then pillage the city of Chamchamal and then will push them to reoccupy the city of Sulaymaniyah. Centuries and centuries, and now our revolution this year passed 30 years. The first year was 1961,
and now I think we are able to wait some more weeks, months, or even years if it will be necessary. Hjälpens konto 90-1950-6 och märk då talongen kurdiska flyktingar så kommer pengarna rätt. En galax i världsrymden, ett solsystem någonstans i universum, ett klot fyllt av liv. En planet med rikedomar i överflöd. En planet där krig, svält och sjukdomar är vardagen för miljoner människor. Inför allt detta är det lätt att känna sig hjälplös. Men det går att göra något. Det går att hjälpa. Radiohjälpen har under åren samlat in miljontals kronor till katastrofhjälp, till forskning kring sjukdomar och handikapp, till nödlidande och krigsdrabbade. Din gåva, ditt bidrag, blir till en ovärderlig hjälpinsats för de människor som är sämre lottade i tillvaron än du. Radiohjälpen, ditt sätt att stödja. Bank- och postgironummer 90-1950-6. Kontrollen över 20% av världens oljereserver. We remain committed to take whatever steps are necessary to defend our long-standing vital interest in the Gulf. FN's Sikkerhedsråd fordømmer Irak og kræver at landet trækker sine styrker tilbage fra Kuwait. Shevardnadze og Baker, lederne af Sovjetunionens og USA's diplomati, underskriver en fælles erklæring. Moskva indstiller våbenleverancer til Bagdad. Den arabiske liga fordømmer invasionen. I Bruxelles gør IF det samme få dage senere. Under hele krisens forløb lykkes det ikke de 12 at tale med en mod. Overalt betegner man det, der er sket, som en krænkelse af folkeretten uden sidestykke siden 2. verdenskrig. I timerne forinden rådførte den amerikanske præsident sig med flere statsoverhoveder over telefonen. Den 3. august ser det første udkast til en koalition dagens lys i en villa i Colorado. På det tidspunkt frygtede USA et økonomisk tilbageslag. Man var bange for Japan og Europa. Præsidenten stod over for problemer internt i USA, og hans popularitet var dalende. Ked af at blive Saddam Husseins næste offer. Mubaraks Egypten, der følte de var blevet taget ved næsen af den irakiske præsident, tilsluttede sig også koalitionen. Siden den 2. august har Gorbachev og Sovjetunionen stemt sammen med USA for alle Sikkerhedsrådets resolutioner. Den kolde krig er definitivt forbi. Mødet i Helsinki i starten af september viser det tydeligt, men Moskva vil ikke støtte koalitionen militært. Проявит трезвость, все оценит. The Soviet Union didn't participate in military operations for obvious reasons. We were just only a year and a half out of Afghanistan. We have just ended.
palæstinenserne. هناك وهي الأغلبية اعتقدت أن الضغط يجب أن يمارس على القيادة العراقية خلف الكواليس لأن القيادة العراقية معروفة بحساسيتها وقد بذلنا جهدا لكي يحدث لقاء بين لقاء خليجي عراقي هذا اللقاء كان في اعتقادنا أنه إذا حصل يمكن أن نضع فيه ورقة بتفاصيل جميع القضايا التي تهم المنطقة. Palæstinenserne ser ud til at have succes som mæglere. I et interview med prins Sultan, Saudi-Arabiens tredje mægtigste mand, antydede Saudi-Araberne, at Kuwait godt kunne gøre indrømmelser. Det var et klart signal til Saddam. وبعد إعلان الأمير سلطان كان الدور قد أتى على العراق أن يعلن وهي كان يمكن أن تكتفي بورقة خطية دون إعلان من القيادة العراقية Det amerikanske udenrigsministerium bliver bekymret. Saudierne bliver nødt til at trække sultans udtalelser tilbage, og irakerne selv udnytter ikke chancen. لم يوافق على ارسال الرساله التقنيه للملك فهد والخطا الذي يقع فيه كثيرون احيانا هو عندما يؤمنون باللعبه الكبيره ويرفضون اللعبه الصغيره لان هناك اعتقاد ان الجلوس مع الرئيس بوش يحل كل القضايا وهو كان هدفا اساسيا فقد كانوا يعتقدون ان امريكا مجبره في النهايه الى الجلوس إلى طاولة المفاوضات لتجنب نتائج تكاليف هذه الحرب سواء البشرية أو غير البشرية. Sovjetunionen prøver at mægle mellem Irak og USA. Yevgeni Primakov, der er tidligere journalist med den arabiske verden som speciale, har kendt Saddam Hussein i mere end 20 år. Han bliver Gorbachevs personlige udsending. Primakovs plan omfatter en irakisk tilbagetrækning, men forudsætter en garanti om, at tilbagetrækningen vil blive fuldt op af en løsning på det israelsk-palæstinensiske spørgsmål. Vi taler stadig sammenkædning. Gorbachevs udsending Primakov modtages i Det Hvide Hus. No message from Saddam Hussein because I am not a messenger to bring something from. Best regards. Tropper. En tilbagetrækning syntes mere fjern end nogensinde før. Næsten samtidig fortalte CIA George Bush, at Irak var nået meget længere med deres atomprogram, end man hidtil havde antaget. Non seulement il faut libérer Koweït, mais il faut détruire le potentiel militaire de l'Irak. Et le premier qui a fait cette déclaration, c'était le premier ministre britannique. I begyndelsen af november bekendtgjorde Bush, at han ville fordoble antallet af amerikanske tropper i golfen. Antallet skulle i løbet af få uger bringes op på 400.000 mod hidtil 200.000. Irak har nu i 3 måneder været ramt af en kompromisløs embargo. Men sanktionerne ser ikke ud til at kunne få Saddam til at bøje sig. Man begynder at tale om et ultimatum. Tiden er på Saddam Husseins side, siger de militærrådgivere. De forklarer deres regeringer, at hvis der skal være krig, skal den startes, inden foråret kommer, først og fremmest på grund af varmen. Irak venter at få noget til gengæld, men det får de ikke. Uenighed om datoen og stedet for mødet forsinker forhandlingerne mellem Irak og USA. Langt om længe kan styrkeprøven mellem amerikanerne og irakerne finde sted. Det vides, at Baker, inden de to parter mødes, overbringer Saddam Hussein et brev fra Bush, skrevet på arabisk. Brevet omtaler de ulykker, der vil overgå Irak, hvis Saddam ikke trækker sig ud af Kuwait. Der er nu mindre end en uge til ultimatummet udløber. We are going to hear the same kind of talk. That has been reiterated in the last few months
then we are going to give the proper answer. Thank you very much and good night. Uanset om de har ret eller ej, så tror millioner af mennesker, at freden stadig kan reddes i en suite på Hotel Intercontinental. Hele verden sidder klistret til tv-skærmene og følger sin indstikning af møde i Genève. Nogle få timer senere mødes Edgar Pisani med en af de irakiske forhandlere, Bassan al-Takriti, som er Saddam Husseins halvbror. Que le président avait l'intention de me recevoir. Alors après une heure, c'est devenu deux heures, mais je n'étais pas à la salle d'attente du dentiste. Mais enfin, j'étais dans une superbe maison avec une télévision que je pouvais m'entendre, la fameuse CNN. Næste dag, mens han venter på møde, får Pérez de Cuellar besøg af blandt andet PLO-lederen Yasser Arafat, der bemærker, at de Cuellar holder en rosenkrans i hånden. That it is for Christian Wade, yes, in order to pray for peace. Yeah. You are in need of it. Yes, we are in need of it. Well, dear friend, as you know, I am here in. Endelig tager Saddam Hussein imod FN's generalsekretær. De questions que j'ai discutées avec Monsieur Saddam Hussein, et je dois dire qu'à ma surprise, ça ne l'a pas intéressé beaucoup, c'est que les pays, les Nations Unies, bien sûr, moi, secrétaire général, et les pays de la coalition, pas étaient intéressés à trouver une solution rapide du problème du Proche-Orient. Mais j'ai eu l'impression très nette que M. Saddam Hussein n'a pas attaché une grande importance à cet élément-là, qui faisait partie de ce petit paquet de concessions. Et nous avons eu un dialogue, tout ce qui est plus poli, tout ce qui est plus courtois, mais bien sûr, un peu un dialogue de sourds. Il m'a accompagné jusqu'à la porte très poliment. Et alors il m'a dit, si vous avez d'autres idées, monsieur le secrétaire général, venez me voir. Mais on était quand même à la date où l'on était. Alors je ne sais pas quelles autres idées pouvais-je avoir. C'est que je viens de dire, c'est que malheureusement je ne peux pas partager avec vous ce que je vais dire au Conseil de sécurité. Pour les alliés vedkommende, est tallet under 500. De allierede tager deres mest dødbringende konventionelle våben i brug. Militæroperationen koster praktisk talt ikke de vestlige allierede en krone. Det hele finansieres af Tyskland, Japan og monarkierne ved Golfen. Da Kuwait er befriet, vender kongefamilien tilbage til magten. Saddam Hussein, der aldrig mistede sit greb om magten, lover endnu en gang sit folk demokrati i morgen. To take matters into their own hands, to force Saddam Hussein, the dictator, to step aside.
kurderne och de irakiska shiiter följer en uppfordring från George Bush till att göra uppror mot diktatorn, men blir överlåtna till deras egen skepne där Bagdad sätter hären in mot dem. Man bestämmer sig för att irakisk integritet, selv under Saddam Hussein, är att foretrække frem för destabilisering av gränserna i området. Som tack för att ha deltagit i koalitionen får Syrien frie händer i Libanon. Den meget omtalte sammenkædning med den arabisk-israelske konflikt, som alle forkastede under krigen, bliver en realitet, da der indkaldes til en fredskonference i Madrid, dog uden deltagelse af FN. Den ene af de to supermagter forsvinder fra landkortet, og den nye verdensorden fortsætter ved at brede sig.